Hej, jag heter Linda Olofsson och jag är här på Trelleborgen och arbetar här som viking. Och jag har fått den stora glädjen att läsa upp ett av de utvalda bidragen till Sustainable Poetry, poesiutmaning för barn och unga. Vi ses strax i vårt vikingahus. Dikten är skriven av Ellen Ayla, årskurs 3 i gymnasiet och heter Flickan i riddarrustningen. Jag ser mig omkring, människor, ben, armar, munnar som rör sig. Vad säger de? Ser de ens mig? Den riktiga mig? Jag är i en rustning, gjord av stål och silver. Kikar ut genom metallgallret för att se det som visas. Jag är inte rustningen. Som själen i en kropp, som frukten i ett skal. En plats att gömma sitt sköra jag, det önskefulla, vänta på att få blomma. Ta sig ut och visa världen, jag finns, eller jag fanns. Det bleknar, försvinner, glöms, göms. Inget kan skada henne. Den tar alla skott. Skyddar henne från konflikterna utanför. Ingenting kan krossa henne. Hennes riktiga jag. Men ändå är flickan i riddarrustningen inte glad. Rustningen är tung och trång. Den blir varm och svår att få av. När jag bestämmer mig för att visa upp mitt sköra jag. Och visa mitt sköra jag världen vi drömt om. Med blandade känslor står flickan i riddarrustningen i ett val. Rädda och förlora. Skydda och förstöra. Riskera eller försvinna. Gömmas eller skapas. Rustningen var vacker i början. Hon kunde spegla sig i den. Se sig själv. Helt glömd och gömd var hon ändå inte, tänkte hon. Repar med mulliga bulor. Och till och med plåten har fått nog. När alla känner henne som flickan i riddarrustningen. När inte ens hon själv kan se sin spegelbild. Vad gör flickan i riddarrustningen då?